känner också ut med denna Sven Jonsson denna. Polkett. När du spelar en polkett på det där sättet idag, känner du att du hinner med vänsterhanden fortfarande igen? Ja, inte, nej, inte med så enkla saker. Nej, så kan det som man säger. Här går också, då man spelar ihop med hela ensemblen, så är det ett faktum att man spelar säkert.